Jag heter Louise Johansson, är 35 år och jobbar som kock på Luckan och Lådan. Men jag har alltid älskat att laga mat och att få göra någonting på heltid och dessutom ha väldigt, väldigt roligt och få göra det som man brinner för. Det tycker jag känns skitkul. Om jag inte jobbade som kock, det har jag faktiskt funderat på och jag tror att jag hade velat satsa på att bli alpinåkare faktiskt. Ja, men det jag gillar med att vara aktiv, det är att jag får rensa huvudet. Jag gillar att känna mig stark i min kropp och det tycker jag är viktigt för att jag ska kunna tänka och vara med i matchen. Ja, men om jag var en råvara, då skulle jag vilja vara kronärtskocka, tror jag. Det känns som att man har en krona på huvudet. Man känner sig vacker och den är god. Alltså, den går ju att göra så sjukt mycket goda grejer med.